I veckan så var det dags för Emmy-galan i USA och som vanligt så var det ju kändistätt när de stora stjärnorna samlades för att dela ut tv-världens motsvarighet till Oscars statyetter. God morgon, Soraya Shim! God morgon, hur är läget? Jag har järnkoll på det här. Jag mår jättebra. Ja. Emmy tycker jag är roligt att titta på. Det är kul. Jag hann bara titta på, du vet, den här intro-grejen. Det var lite stel stämning, men ja. Men det gick ju bra för till exempel Game of Thrones. Ja, för du har gjort lite spaningar kring det här. Berätta. Mm. Nej, men jag tänkte så här. Det är ju så himla vanligt nu för tiden att serier och filmer är baserade på böcker. Och det märktes ju även i liksom, vilka som var nominerade i Emmy, till Emmys och så vidare. Game of Thrones är ju såklart en av dem. Mm. Men den orkar inte jag prata om, för jag tycker inte den är så himla bra. Jag tittade igenom hela Game of Thrones i somras och jag kanske är den enda i Sverige som tycker att det är ganska överskattat. Men får du en massa god fans mot det? Ja, det är möjligt. Men om det är någon som håller med mig så kan de ju höra av sig. Ja, ja, ja. Jag vill en klubb. Absolut. Eller någonting. Jag håller med dig. Ja, tack. Så jag tänkte tipsa om lite andra grejer, för det här känner vi till. Nu kan vi gå vidare med livet. Tre av de största serierna som har varit de här senaste året, ett och ett halvt året, som det har snackats väldigt, väldigt mycket om, är Handmaid's Tale, och Big Little Lies och nu senast Sharp Objects. Och det som är gemensamt för de här tre serierna som jag tycker är så intressant är att det är tre väldigt starka berättelser av kvinnor, om kvinnor. Och det här tycker jag är ganska unikt, därför att jag vet inte om du känner igen det här, men att ofta så är det ju att liksom när en film handlar om en kvinna så brukar den ofta marknadsföras som en chick flick. Ja, det stämmer. Ja, precis. Och då har man ju också en förväntning på att publiken enbart ska vara kvinnor. Men med just de här tre så har de ju dragit till sig en publik som är både kvinnor och män. Vilket jag tycker är äntligen. Alltså äntligen kan man på något sätt förvänta sig att både kvinnor och män är intresserade av berättelser som handlar om kvinnor. Ja, och överhuvudtaget kanske man ska så här skippa målgruppstänket på det sättet utifrån kön. Det ska väl annat som ska styra? Naturligtvis. Ja. Men det som blir är ju ofta liksom att en film, det finns ju ingenting som heter så här guy flick. Det är inte, utan det förväntas ju att både kvinnor och män ska titta på filmer som handlar om män, medan kvinnor ska titta på filmer som handlar om kvinnor. Men här är det ju någonting som har hänt. Mm. Och alla de här tre har liksom väldigt starka kvinnliga huvudroller, mycket starka biroller. Kommer säsong två snart utav Big Little Lies? Ja, ganska snart ska den komma. Meryl Streep ska ju vara med i den. Det blir ju väldigt, väldigt spännande. Och det här är då Big Little Lies. Den har ju varit superpoppis. Den handlar ju då om småbarns föräldrar och någonting hemskt som händer och man vet inte riktigt vad. De verkar vara lite emot varandra, det verkar vara rivalitet, men så man vill liksom inte avslöja för mycket, men bara se den. Den är väldigt bra. Den i en väldigt privilegierad miljö. Otroligt. Det är så vacker setting. Precis. Och Sharp Objects är väl den som har varit mest en snackis nu. Mm. Men se alla de här. Det ska bara ses. Har ni inte sett dem, se dem. Och Handmaid's Tale, fantastisk. Den är helt otrolig. Mm. Och boken är fantastisk också. Margaret Atwood, jättebra. Mm. Men jag tänkte tipsa om någonting som inte är riktigt lika känt. En indie-film som heter Perks of Being a Wallflower. Mm. Och det här är, jag tog faktiskt med mig boken. Jag läste den här boken när jag var 19. Den är skriven av Steven Sposky. Och för mig så var den så himla viktig. Den satte liksom ett sånt djupt spår i mig när jag läste den här boken. 99 kom den ut, har jag för mig. 2013 kommer filmen och jag är dödsnervös för att den ska vara skitdålig. Som man ju alltid är. Mm. Men den var så himla bra. Den är så fantastiskt välgjord och den är så vackert berättad. Och den finns på streamingtjänsterna. Så jag rekommenderar verkligen att se den. Men jag tycker inte man ska glömma av att läsa den här boken. Den är, du ser, den är inte så lång. Den är välläst. Ja, den, Perks of Being a Wallflower. Ja, och den här tycker jag man ska trycka i näven på vem som helst som antingen är ung eller har varit ung och någonsin känt att man inte hör till. Att man känner sig utanför. Antingen att liksom klassen inte funkar eller en stad är för liten. Eller ja, att man känner sig ensam. Tryck den här i näven. Mycket på bra. Folk. Den är jättefin. Min dotter fyller 18 snart. Varsågod. Det, ja, varsågod. Det, nu vet hon vad hon får. Japp. Från mig. Har du några serier som du... Ja, men jag har det. Vet du vad så är? Jag började se Better Things på HBO häromdagen. Och kan inte sluta titta. Väldigt rolig. Handlar om en ensamstående mamma med tre tjejer. Som är väldigt olika, de här tre döttrarna. Och det är så underbar dialog. Och det är ju Louis C.K. som har varit med och producerat. Så där förstod man lite av den här smarta dialogen. Ah. Men ljuvlig serie. Är det liksom haha-kul eller är det lite så här... Nej, det är igenkänning. Jag skrattar åt hur livet är, hur knasigt det är.
helt fantastiskt. Ja, men vad kul. Ja. Är det många avsnitt som är ute hittills? Nej, men precis överkomligt där faktiskt. Jag har inte kommit så långt, för då blir jag kanske besviken. Ja, men ja. Det är ganska, okay. Ja. Ja, handlar om Sam Fox och hennes bekymmer i vardagen. Ja, jag ska absolut ge dig en chans. Bra. Det ska jag kolla in. Vad har vi mer för tips då? Jo, men jag tänkte vi kan prata lite om sånt som är aktuellt prick just nu. Gräns. Filmen Gräns, som är baserad på John Ajvide Lindqvists novell Gräns, blev ju nu precis Oscarsbidraget för Sverige. Och den skulle jag verkligen vilja att man tar en titt på. Jag tror vi har ett litet klipp, va? Ja, vi kan se om vi hinner med det. Mm. Vad gör du? Robert! Stark film, jag har inte sett den än, men den är Sveriges Oscarsbidrag också. Ja, och den är jättebra. Den handlar om Tina som jobbar i tullen och alltid vet när någon har med sig någonting de inte ska ha med sig. Men så en dag så blir det fel och det ställer om allting. Men ska man se den här filmen så ska man inte förvänta sig att det här är låter rätte komma in, som också är baserad på John Ajvide Lindqvist. Utan det är någonting helt eget och det är jättefint. Så det rekommenderar jag varmt. Sen så... Snabbt bara. Malin Persson, Giolito, störst av allt. Den här boken blev ju jättepoppis när den kom ut. Och nu ska den bli Netflix-serie. Jaha, vad kul. Som kommer ut 2019. Tror jag kan bli väldigt spännande. Hoppas på den. Och mitt sista tips inför december och Nobeltider är filmen The Wife, som har Sverigepremiär i december. Då den kommer vara väldigt, väldigt aktuell eftersom Nobelpriset i litteratur inte kommer delas ut. Och det är exakt det den här filmen handlar om. Wow. Och Glenn Close är helt magisk i den här filmen. Hon är så fruktansvärt bra. Och jag vill liksom inte berätta så mycket mer om handlingen, därför att den här filmen ska man bara gå in med öppet sinne. Den handlar om en man som blir tilldelad Nobelpriset i litteratur. Han åker till Sverige med sin fru, Glenn Close. Och ganska snabbt så fattar man att det är någonting som inte riktigt stämmer. Och den är så bra. Den är Soraya, så bra. Vilket tips där. Vilken cliffhanger. Ja. Vad härligt. Ja, men vad fint. Då har vi mycket bra att se fram emot både på TV och på duken. Ja.